Ja, vi ska ta en liten tur här in i Mosebacke. Vi som ska byggas om, och jag tänkte jag ska ta och göra en liten film. Får vi se hur det såg ut innan det grävdes om här. En cykelstig och en gångstig som man kan gå här. Vi tar en titt ner över här. Så, ja, mycket skog som är gamla träd. Fin. Där ser vi. Vi går förbi här. Vi tar en titt där uppåt. Mot älven här. Växtligheten här. Fler fina gamla tallar här. Slutningen här, väldigt fina fågeltallar här uppe. Här åkte man cykel som barn och moped upp och ner här. Här är nedgången till landsvägen då. Så här kan man gå ner för här. Så har vi runt här då. Här åkte man moppe förbi här då. Så runt här. Och så ner för. Eller upp och tillbaka. Så nu ska det här grävas om, grävas bort och göra ras säkert.